Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi ha någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att för fjärde året i rad så ska vi alltså köra Halloween Skins bestämmer. För det är ju Halloween snart, eller ja, det är denna på tiden på året då det är Halloween. Så att, ja, ni hör rätt, jag har hållit på med detta så länge nu, så att detta är alltså fjärde gången jag kör Skins bestämmer Halloween, okej? Men tumme upp och gilla det jag gör, subscribe på kanalen och använd jättegärna Creator Code Kebaba i toppen om ni vill supporta mig, och det är extra viktigt nu när den nya säsongen kommer. Gilla det jag gör och detta är det bästa sättet ni kan supporta mig genom att skriva in Code Kebaba. Nu hoppar vi in i videon, ha det fett, hej! Okej allihopa, vet ni vad, vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Som vanligt. Det är lördag, klockan är 5, eller hur? Och det är dags för Skinsen bestämmer. Och denna gången kommer vi köra ett tema som makear fett mycket sens. Det är ju Halloween nu i oktober, så att vi ska köra Halloween Skins bestämmer. Och tror ni då att jag har gjort detta innan, så tror ni rätt. Jag har några år på nacken nu och jag har gjort detta för. Vi kan kolla här. Här kan vi se, jag har gjort det i alla fall 3 gånger. Okej. Så att målet nu är ju att inte ha samma skins som jag en gång har haft. Kan vi lösa det eller? Alltså någon av dem. Kommer alla ihåg de skinsen? Det är alltså 18 stycken Halloween skins. Jag hoppas kunna köra utan dem, men vi får se. Okej. Då kör vi då. Vi tar väck förra veckans 6 skins. Det här var ju sus skins. Sass. Så vi tar väck de här. Och nu ska vi ha 6 stycken Halloween skins. Kan ni ge mig säga namnet på 6 olika Halloween skins som inte är någon av de 18 skinsen som jag använt tidigare? Vi kan börja. Finns det inte en Halloween kategori? Vi skriver istället. Jag tror det går lättare. Alan Wake har vi ju. Den har jag inte använt innan. Boom. Och då har vi även Michael Myers där. Vi tar med han så. Okej, vad har vi mer då? Vi har ju till och med han Jack Wellington där. Nej, inte han. Han har dock inte haft innan. Han är kvalificerad. Jack Skellington hette han. Vänta, varför fanns det så många Jack? Det är inte Jack från Titanic va? Det är nog heller inte använt innan. Jack Gordon. Och inte den heller. Nice. Vad har vi mer då? Vi behöver allas hjälp här för att hitta Michael Myers som är här. Har vi också. Tycker ni detta är Halloween? Och det. Ah, de är lite boring. Jag tycker de är lite tråkiga. Vi struntar i dem. Vi söker här istället. Halloween. Halloween. Jack då. Pumpkin. Här har vi lite. Den har jag faktiskt aldrig haft med heller. Jag har ju massa skins jag inte haft med tidigare. Hallowhead. Det kanske varit med i Pumpa bestämmer i och för sig. Det har jag ju med gjort någon gång. Jag är Skelett. Nej, det fanns inte. Vad heter han? Jag hade ju någon ny fish. Fish. Nej, jag hade ju någon läskig fish. Vad heter han? Vi går in här på recent istället. Det kanske är lättare. Han har vi ju. Phantom Meowskeless har vi där. Och sen har vi ju hon också. Tycker ni detta är Halloween? Nej, jag menar katt. Jag blandar ihop fisk och katt. Men det är bara för han hade en fisk som backbling eller fisk som pickaxes. Är det en vampyr? Ja, men då är det ju Halloween. Så, vi kan till och med gå in i itemshoppen. För här är ju alla skins. Ska vi se om det är något jag har glömt. Ja, nice. De har redan påskskinsen. Bunny. De har jag haft med. Shadow Midas känns inte som Halloween. Han då, Cryptic Curse, har jag inte ens. Vill jag köpa han? Yeah, nej, jag har inga V-bucks. Vad har vi mer då? Alltså jag tror vi har allt som behövs. Eller? Jag tror inte ens jag behöver köpa någonting. Läskiga fisken. Vad heter den då? Ah, den läskiga fisken. Den är inte ens kvar i itemshoppen. Jag har inte den, va? Jag tänkte köpa den fisken. Det lär väl komma ut igen. Jag tror den kommer komma ut igen. Men vi kör här. Ah, men jag tror att alla Halloween skins kommer komma ut en sista gång innan Halloween skinsen försvinner. Här har vi 6 stycken Halloween skins. Vilka ska bort? Alltså rent personligen så tycker jag Hallowhead och han. För de är använt som Pumpa bestämmer. Eller hur? Så vi tar väck de två. Och där har vi 6 stycken fräscha, smexiga, najsiga skins som jag aldrig har använt i någon skin som bestämmer. Okej. Så, vad kör vi för rarity på detta då? Vi kan inte ta han som en jultomte, det går inte. Katten är ju lila, det är givet. Det är det enda logiska. Den är kanske mer logisk. Vad skulle ni kalla detta blå? Hennes hår. Är det blått? Blåa skor. Ja, vi kör henne som blå. Och sen så är ju allting grått och tråkigt. Resten av skinsen. Han är ju dock lite brunaktig kavaj. Brun kan väl, om man kisar lite så ser man att det är lite mythic. Eller lite semi-miffig. Vi kör den här som gråa vapen. Okej, han får vara grå.
och ingenting annat make a sense. Vi kör han här som mythic slash exotiskt. Och så kör vi han här som legendary. Man ser ju här brunt hår, det är ju legendary. Eller legendary brunt. Och så kör vi, vad blir kvar? Han här som grön. Det make ingen sense. Det bara blir så. För att allting är grått och tråkigt. Så vad har vi då? Vi har alltså gråa vapen, gröna vapen. Okej allihopa, vi gör om, wait a minute, vi gör om det. Vi sätter han här som, han hade till en annan style. Vad är han här då? Då är han ju legendary, okej? Okay? Och vem hade vi som legendary? Vi hade han som legendary. Han får gå in som grön, och då får han gå in som grå. Är det kapisch? Så vi har alltså gråa vapen, gröna vapen, blåa vapen, epic vapen, legendary vapen och mythic slash exotiskt. Och så sätter vi det på random och så kör vi. Alrighty then. Allihopa, dagens första skin ut på rakning. Vi har Michael M. Michael Myers. Ja, är vi taggade eller? Det här är gröna vapen. Så jag har en fråga till er alla. Vilken rarity kommer jag vinna med? Kommer jag vinna med gröna? Nej, jag sa fel. Kommer jag vinna med gråa? Gröna, blåa, epic, legendary eller mythic slash exotiskt? Eller kommer det bli en nunshot? Nunshot är när jag inte vinner med någonting. Och nunshot stavas N-O-N-E. None. S-H-O-T. Så. Jag tror att jag vinner med blåa skoa. Tror jag. Okej. Okay. Men nu är det grönt. Oj, han blåste upp den ballongen. What the hell är detta för glider? Så va? Är detta någon sån här battle pass glider eller? Har nog aldrig haft den. Han blåste upp det som det var tuggummi. Kan ni blåsa bubblor? Alltså så här tuggummi-bomb. Eller vad heter det? Bubblor. Kan ni blåsa bubblor med tuggummi? Alltså när jag var liten och så här duschade och sånt. Med, alltså så här med kompisar efter innebandyn eller hockeyn eller... Ja, ni vet. När man stod i duschen. Då så tog vi ju typ... vi kan fortsätta med duschhistorien efter jag hittat mina vapen. Oh, ett par bollar låg där. Mer bollar åt folket. Det är klart att jag inte hittat enda grönt vapen. Ett grönt vapen. Ja, nej jag... vi tar det sen, okej? Okay? Jag behöver bara överleva här mer än en sekund. Påminn mig att fortsätta med duschhistorien. Där har jag SMG. Och känner en tjorre på det så är vi Gucci. DMR. Nej, tack. Jävla... Oh, mamma mia. Vänta, är det här någon hemlig gång ner eller? Grå shotgun. Den kan jag upgrada. Jag ser att man kan upgrada här någonstans. Vänta, kan man upgrada här? Eller ser jag ju syne? Där har vi det. Jag behöver inte ens upgrada. Vi är Gucci allihopa. Så. Okej, duschhistorien. Så det här ser ut att vara Nuberic Deluxe. Nej, så. Han har ju samlat på sig hela jäkla faderullan här uppe. Alltså, är det bara jag och han som landade här, eller? Det var bara jag och Nuberic som landade här. Okej, duschhistorien. Alltså, när jag duschade när jag var liten, då tog man typ så här shampoo och sånt. Då tog man det här. Man ut shampoo tå. In så. Så höll man det så. Så blev det en fet bubbla här inuti. Och då kunde någon stå där och blåsa. Och så blåser man ut en sån här jättestor bubbla. Det var det jag skulle berätta. På tal om bubblorna från tuggummit. Som påminde om min glider. Har ni gjort det någon gång? Bubblor med shampoo. Och inte in med shampoo i munnen då. Utan via kroppen. Det har jag gjort. Alltså jag vet inte vad som händer här. Jag är ensam här inne. Finns det ens någon mening för mig att ta av valtet? Kan jag få någonting jag kan använda där? Oh, det där var ju fan en bot. Kan jag få något i valtet som jag får använda? Jag behöver tips and tricks. Okej, okay, här står han. Bossen kommer där nu. Vi säger tack för din insats, Mr. Boss. Så här lätta tycker jag alla bossar ska vara döda i Fortnite. De gör ju oftast bossarna så jäkla svåra att döda. Alltså typ för svåra. Eller hur? Katana kan jag inte få här inne. Här inne. Vänta, finns inte den kvar? Kids Shockwave. Nu när jag tänker efter så har jag nog inte sett den på länge. Den kanske inte ens finns kvar. Kan någon rätta mig om jag har fel? Alltså jag tror detta kommer bli en nunshot. Ärligt talat. En nunshot incoming. Snälla ge mig Kids Shockwave. Men jag tror inte den finns länge. Nej. Han då. Hur gör jag då allihopa? Kan jag få dispens att använda någon av dem då? Bara för att jag var duktig och tog mig in hit. Dispens, det innebär att jag får använda det fast jag inte får. Du man. Nej, det får jag inte. Det var det. Det var riktigt tråkigt faktiskt. Absolut inte. Nej, nice där du man.
Behöver nya domare till Kinsen bestämmer, känner jag. Vi behöver nya domare. Nej, nu kör jag med SMG och pump. Kan jag få komma ut här på något sätt? Nej, jag får offra en boll. Fan vad tråkigt att offra min boll för det. Ah, jag fick en ny boll. Nice. Nej, nu drar vi. Jag har inte tid att stå här länge. Vi kör med den så. Om ni var tvungna att välja mellan en SMG och AR och använda det tillsammans med shotgun, vad hade ni valt då? Alltså generellt. Tar man hellre SMG eller kör man hellre med AR? Jag vet typ inte. Alltså här, med min pump. Kör jag med den SMG eller kör jag med den AR jag har? Jag kör fan med AR. Så jag kan stå på long range och sno lite kills. Vad besviken jag är att jag rensade hela denna sidan. Och så fick jag ingenting för det. Ingen reward. En DMR. Nej, DMR kommer inte på frågan. Allihopa. Vi kan inte sjunka till DMR-nivån. Okej. Okay. Nu är det någon P12 på mig. Alltså jag håller fan på att dö av han. Men alltså! Där är fan en... Det är en pleb som står och bara sprayar. Kolla, han drar ju som Noob-Erik. Det här måste fan vara Noob-Erik. Det ser ut som det skinnet Noob-Erik använder. Alltså snälla. Är det Noob-Erik eller? Han är fullt HP nu. Han ska dö. Okej. Okay. Det känns som jag vill ha ett shotgunskott så dör jag ju. Ja, den behöver jag. Det är exakt det jag behöver. Jag kommer ta han allihopa. Hämnden är ljuv. Han har slösat upp min pirre. En pleb slösade upp min pirre. Fattar ni? Jag kommer aldrig hitta han dock utan visualize sound effect. Han är kvar någonstans, men jag vet inte om han är uppe eller nere. Han är nere. Där han. Okej. Okay. Han kan ha taket. Ja, en liten dryg jäkel. Jag vet ju typ inte var han kan komma ut någonstans. Jag har fan aldrig varit här inne och kramats. Han har ju byggt upp världens bas här ju. Oh. 100. Oh my god. Alltså nej. Alltså vilken jäkla chicken. Det här måste vara Noob-Erik. Ja, det måste vara han. Kan det vara så lätt att han sitter här bak eller? Nej. Herregud. Fy fan. Han hade 6 bollar han använde. Han hade fan kvasten. Han har dratt alla medel han kan. Vi fightade så länge så till och med Spawn Island har kommit upp. Och jag har inga mats och ingenting kvar. Oh my god. Kom ihåg det skinnet allihopa. Han kommer få ångra det där. Vågar gå upp i Spawn Island med 300 mats. Nope. Gör man det? Eller är det lika med def? Det var det skinnet Noob-Erik ofta använder. Eller typ. Typ ett Noob-Erik skin. Se min Noob-Erik. Okej, vi tar denna. Like a boss. Jag har typ inga mats. Alltså det här kommer att bli en one shot. One shot med grön. Var det någon som trodde på grön eller? Utan att jinxa. Okej, jag ser en. Hej, det är Michael Myers. Vänta, det är min bro. Vi är bros. Michael Myers.
Hur har vi teamat med mig? Michael Myers. Det var inte meningen. Det var inte meningen att flyga iväg. Okej. Det var inte meningen. Han är minus 100. Det var inte meningen. Han bara sprayar alltså. Hur fan, vilken nolla. Får man kalla han en nolla eller? Eller blir ni ledsna då? Han bara står där uppe och sprayar. Jag har inga mats. Skriv upp Michael Myers också på min wanted list. Okej. Noob-Erik-skinnet och Michael Myers. Det är de som ska stendö. Jag behöver alltså farma här. Jag har inga mats. Känns lite ripp att gå farma här. Får jag ens någon mats här? Det är ju frågan. Så. När behöver jag dra in? Behöver jag dra in nu? Nu har jag lite mats. Nu kör vi. Gå in här och kolla min gamla gömma. Om vi har någonting här. Nej. Får ingenting kvar. Poppa med kit. Alltså det här är win allihopa. Tror inte att jag campar nu bara. För det gör jag inte. Vad fan är launchpadden då? Det är inte ens en jinx. Det är en 100% win. Finns storm search i vanliga pubs. Vi behöver en one shot nu. Det var länge sedan Keb Abi hade en one shot. Alltså var det där? Är det där Alan Wake? Eller är det Michael Myers? Var det Michael Myers skinnet? Michael Myers är död. Det var den första på min lista. Jag hade gärna velat gå in och loota han dock. Men vågar jag det? Vågar jag gå in och loota han? Jag dör väl av storm search då. Vilket tar stormen? Den tar bara två. Ah, jag kan gå in. Hur ser man? Nej, vi gör det. Vi kör. Ingen min sms. Jag behöver all loot jag kan få. Och vi tar en kvast här istället. Åh, vad han hade Gucci-grejer. Så. Nice. Winning coming allihopa. Vänta, hur hittar jag tillbaka till mitt hål? Jag hade något hål här innan. Där. Winning coming. Det här är en riktigt mysig håla. Nu ska jag bara inte jinxa upp detta här. Jag vill fan hyra en bot. Nej, jag kan inte hyra dig. Jag hade inte haft råd. Eller jo, det hade jag. Fan, jag skulle ha hyrt honom. Då hyrde jag inte han. Jag skulle ha hyrt han. Alltså, det här är en win. Vi kommer ha en one shot på Keb Abi. Det kommer vara gröna vapen som tar hem det. Det kommer vara Michael Myers. Och jag kommer garanterat möta en pleb i slutet. Och jag sitter fan i mig och campar. Nej, det ska inte bli en fail nu. Camp it until you make it. Okej? Okay? Säg till om ni ser någon. Jag har ju inte mina X2000 glasögon på mig. Så jag ser inte bra. Vi kan till och med bygga upp så här. Bara för att jag kan liksom. Jag har nog inte fått en one shot på skins som bestämmer på hur länge som helst. Så det hade varit för jäkla gött att få det. Men jag är dock rädd att alla som är kvar sitter under mig. Okej? Okay? Men det är så här vi gör på Keb Abi. Vi sitter och campar. Vi har gått och blivit campers. 26. Okej, okay, vi har spanat en. Han har RPG. Ja, jag är rädd för sniper. Så fort du ser vad nästa är så kan jag slappna av. Han är burstad. Jag är i samma match som Moneymaker. Ja, stor risk. Är det han då eller? Nu är det moving. Vi drar. Vi drar redan nu. Börja rotera. Hitta position. Hitta frags. Jag har bäst pulse EU. Hugg denna stenen. Det går inte. Det är perfekt. Då kan man ta det för användning. Här boxar vi in oss. Är Moneymaker mitt game på riktigt? Det är det ju fan. Det här är två plebs. Moneymaker för fan FNCS-proffs. De här ser ut att vara Noob-Erik gånger två. Kolla, det är ju Noob-Erik antingen där. Alltså det är Michael Myers. Jag sköt på fel innan. Det var inte Michael Myers jag dödade innan. Michael Myers är ju här. Eller just det, det kan ju vara fler som har Michael Myers. Kommer på. Jag tänkte fortfarande att det bara jag hade skillet. Okej, vi ska upp här igen. Sprängs då. Det är snipar nu så börjar jag gråta. Cracked. Det här är Noob-Erik. Det är både Noob-Erik och Michael Myers. Det var de två kvar. Han här var på min lista.
Nu dör han. Där har vi det. Allihopa, nu blir Erik död. Det var han som var på mig i början. Det var han som sprang. Och där har vi en one shot. Första på väldigt länge. Och det är Halloween skins. Bestämmer. Fan vad nice med en one shot. Det är så vi rullar. Michael, goddammit Myers. Så jag har många kills. 3 kills. Det är ni. En varm applåd. Jag är så glad allihopa. Jag är så glad. Jag är fett glad. Jag har nu aldrig varit så glad på en one shot innan. Men, se detta på YouTube. Dra en fet tumme upp. Skriv på kanalen. Använd Creator Code Kebab i droppen. Extra viktigt nu när nya säsongen kommer om ni vill supporta just mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.